Nu så ska vi få höra på Mikael. Han forskar om klimatet och han kommer berätta varför det är avgörande hur vi agerar nu. Så han kommer på micken. Tack så mycket och jättekul att vara här. Jag tänker om jag häller upp ett glas vatten här. Från kranen. Det är friskt, rent. Gott. Jag tappade upp det här alldeles nyss. Då tar det mig ungefär 25 sekunder att göra det. För ett antal år sedan så var jag med några studenter i en by ute på landsbygden i Tanzania och då kunde man se att det stod vattendunkar, hinkar uppställda, blå, röda, gula, gröna i rad på ett led fram till en grävd brunn i den här torra röda jorden. En bit bort in till ett hus under ett stort mangoträd i skuggan där så satt det kvinnor och barn, några män, framförallt kvinnor och många barn, och såg till så att ingen flyttade sin dunk framför någon annans i kön till den här brunnen. Och mina studenter var där och observerade och de konstaterade att de satt i 25 timmar ibland. Och den här byn kunde funnits på många ställen runt omkring i Afrika, söder om Sahara, i Asien och så. Och under de mer än 35 år sedan jag gick på gymnasiet i slutet på 80-talet fick jag höra talas om klimatfrågan. Under de mer än 35 år som jag har engagerat mig i miljöfrågor och klimatfrågan så är det den bild som har satt sig mest. Jag tänker att det som vi gör här nu i Sverige påverkar om den där kön blir längre eller kortare. För klimatförändringen, om man slarvar lite med det som Marco sa förut, gör ju att det blir torrare där det är torrt och blötare där det är blött. Och vi vet också att den extrema torkan tilltar och skyfallen och nederbörden, det redan är väldigt blött, ökar. Vi vet väldigt mycket mer om det här extremvädret idag och hur det kommer utvecklas framöver om vi fortsätter släppa ut. Det är på något sätt den globala byn, det globala budskapet, den globala ekvationen. Det som vi gör här och nu har betydelse för de här barnen i vattenkön, i byn där eller byn där. Men eftersom extremvädret även drabbar oss så har klimatfrågan flyttat från där och så småningom till här och nu. Vi vet att extremvädret påverkar oss i Sverige här. Och det blir värre. Och det blir värre ganska snabbt. För någonting som klimatforskningen verkligen har tagit stora skutt framåt de senaste decennierna så är det vad händer vid en viss grad av uppvärmning? Och där är vi alla mer oroliga nu än vi var för 10 eller 20 år sedan. Man kan säga att det här är en ohejdad uppvärmning är det dyraste som mänskligheten någonsin har gjort. När klimatekonomer för ungefär 15 år sedan räknade på vad kostar det här om vi dubblerar halten av den här klimatgasen i atmosfären. Då var det en av ekonomerna som jämförde det här med, det är ungefär andra världskriget. Det som man inte sa, Nicholas Stern heter han, det var att andra världskriget med all sin fasa varade några år. Nu pratar vi om skador som kan vara i århundraden. Om vi inte skärper till oss. Så det här är den ena sidan på klimatmyntet. Att vi pratar om oerhört stora problem runt omkring i världen. Men inte där och då, utan här och nu. Och framöver. Och det känns ju tungt. Och därför kommer studenter och gråter på föreläsningar.
Då brukar jag prata om den andra sidan på myntet. Lösningskatalogen. När FNs klimatpanel IPCC gör den här lösningskatalogen, jag har varit med och granskat den, då blir den ungefär 3500 sidor tjock. Vi vet jättemycket om lösningar och åtgärder. Vissa saker är dyra, svåra, globala. Men väldigt mycket lätt och enkelt också. Nu finns det ingen knapp här i närheten, men jag satt och skrev ner mina punkter här precis under lunchen på ett litet papper, så satt det i ett klassrum där borta. Och så gick jag in i det här, och trots att vi har ett medborgarråd om klimatet så var det tänt i rummet. Är någon här? Så, nej, det var det där. Det var tänt där och det var tänt där. Jag tänkte, vad händer om man släcker? Jo, då sparar, jag antar Huddinge kommun lite pengar. Helt onödigt att hålla på med massa lampor. Då blir medborgarråd klimatet tända i onödan. Och så sparar vi i vårt sammanflätade elnät på marginalen kanske kolkondens i Danmark. Vi minskar utsläppen. Alla ni som är ekonomer kanske har hört talas om att det inte finns gratisluncher. Men det finns det faktiskt. Om vi går runt och släcker här nu så får vi faktiskt åtgärder till negativ kostnad. Och det snabbaste vi kan göra, det snabbaste vi kan göra är direkt lönsamt. Så varför ska vi hela tiden prata om att klimatåtgärder är så svåra och dyra när vi inte ens plockar de lågt hängande frukterna som är jättemånga? Vi fixar ju inte den här stora globala krisen genom att gå runt och släcka lampor. Men när forskare är ute på industrier så ser man att vi också slösar jättemycket. Vi gör bilarna tyngre. Och det kan man räkna ut på låg, så att om bilarna blir tyngre så åker det mer bränsle för att driva dem. Vi driver bilar med fossila bränslen, 86% av energin når inte hjulen. Det är liksom hedenhös. Elbilar tvärtom. Så det är jättestora möjligheter förstås att ändra. Om vi äter lite mer grönt då och då, inte hela tiden, så minskar vi utsläppen och förbättrar folkhälsan. Så det finns ju oerhört många lösningar som vi kan ta till. Och det här har världen förstått i stort. Och det är därför vi hade sån enormt stark uppslutning bakom Parisavtalet som vi har hört talas om. Jag var där, och då var det för civilsamhället och inte som forskare, så jag hade sådana här, man har sådana här brickor, badge, jag vände på min och så smet jag in lite så presskonferens, alla journalister rusade in och vakterna hände inte med, så jag smet in. Och då stod EU där med det som konstigt nog heter utvecklingsländer, ungefär som intervju, så utvecklingsländer. Och så kom USA upp på samma scen och sa så här, vi är överens. Och där har de inte varit faktiskt någon gång i någon viktig fråga sen klimatkonventionen kom till på Rio-konferensen 1992. Det här var 2015, ganska lång tid som EU och USA liksom bara så här. Och så var de överens. Vad var de överens om? Jo, att de inte hade kommit överens om tillräckligt mycket bra åtgärder efter första veckan. Och sen kom suset i rummet och då började journalisterna gråta. Så man jobbar dygnet runt och man sitter där och alla är bara oense. Och så kommer Kina upp och säger att vi håller med. Och stod Indien i hörnet och var lite så här, våra utsläpp skulle gå ner senare. Alltså, men en vecka senare var Indien med också. Hela världen var överens. Faktiskt. Om att vi kan klara det här. Vad kan förstöra ett sådant avtal? Jag tänker att de som tror att allt det här påskitt av kineserna blir president i USA var ingen som kunde tänka sig. Men nu hände det. Och USA lämnade det. Det normala hade varit att avtalet hade upplösts. Men världen stannade kvar. Och utsläppen i USA faktiskt minskade för delstater och företag och kommuner och enskilda gjorde jättemycket åtgärder. Det är mycket jobbigare om man har en president som tror att allt är påhitt förstås. Men resten av världen stannade kvar. Vad kan mer förstöra sånt här stort avtal? Vilken är världens bästa ursäkt för att strunta i klimatet? Ja, att det blir en pandemi. Vad säger då ordförande i EU-kommissionen? Ursula von der Leyen. Vi ska inte stoppa. Nu lägger vi klimatväxling. Jag ska ha en klimatlag på 100 dagar. Ha! Inte en chans. Kommer inte klara. Och så gör de det. Och ska göra världens tuffaste uppföljningspaket. Och så gör de det också och får med sig Europaparlamentet och alla medlemsländer. Och nu är EU världens tuffaste klimatpolitik. Ett krig på kontinenten var ingen som tänkte på. Kan det förstöra klimatavtalet? Nej, nu måste vi spara fossil ännu mer, säger Macron i Frankrike. Och så vidare.
Så detta är jättestarkt. Världen har förstått. Och väldigt mycket svårt och stort. Men när jag var på klimatmötet i Dubai här före jul, då kom faktiskt hela världen överens om att nu ska vi ta bort de här fossila bränslena. Och Israel och Palestina var överens, och Ryssland och Ukraina var överens. Det är ganska fint. Det finns en fråga där världen är ganska enig. Trots konflikter som finns överallt, så är klimatfrågan enig. Och då finns det jättemånga lågt hängande frukter. I transportsektorn till exempel, så vet vi det här enkla att vi har jättedålig teknik. Vi gör bilarna tyngre, vi kräver de mer bränsle, det blir dyrare att tanka. Mat, vi slänger 20% av maten. Maten är så dyr, man slutar slänga 20%. Så, tips. Så, vi låter liksom fläktar och lampor och allting sånt där gå hela tiden. Det finns så många exempel där vi kan vidta åtgärder direkt som inte är säck och aska. Och någonstans i min väska, jag kan vifta med den sen, så hittade jag en gammal skrift från 80-talet från Naturvårdsverket. Det kallas för MATS. Jag vet inte om heter någon MATS här. Miljöanpassat transportsystem. Det är ett stort projekt. Så det mesta det vi pratar om nu diskuterade vi på 80- och 90-talet redan. Så vi har oerhört många lösningar. Och när vi gör de här åtgärderna så får man också, och det är någonting som jag tittar på ganska mycket i forskningen, så får man också sidonyttor. För vi bränner mindre fossila bränslen, då får vi mindre luftföroreningar. Hur många dör av luftföroreningar varje år i Sverige? 7000. Ungefär lika många som pandemin. Fast varje år. Så minskar vi klimatproblemen, så minskar vi dödsfallen på grund av smutsig luft. I EU siffran 800 000 personer som dör av luftföroreningar. Om vi fångar in, och det här kan tekniker göra, om vi fångar in koldioxid och trycker ner den i marken som biokol, då kan vi förbättra bördigheten. Äter vi mindre överkonsumtion av rött kött, så får vi färre dödsfall i cancer och minskar utsläppet och spar pengar. Så bördefördelning som man pratar om i klimatpolitiken borde egentligen kallas skördefördelning. Vi har en massa vinster. Och de vinsterna, det är de vi ska fördela. För det är klart att om vi ska ställa om och priserna blir jättehöga, då kan vi inte bara säga till folk, klara det bäst ni kan. Men då kan man rikta stöden till de som har problem och inte smeta ut det på alla. Man kan stötta glesbygden mer än städerna, eftersom kommunikationsmöjligheterna varierar så väldigt mycket. Och det där vet vi rätt mycket om i forskningen. Hur man ska skapa breda policypaket som blir rättvisa. Och här finns det ett jättesug på vad ni kommer fram till. Och när jag tittar i min dator och PowerPoint-presentation så har jag över 1000 stycken. Så jag måste ha hållit över 1000 föredrag i alla fall de här senaste decennierna. Och jag har aldrig träffat en sån här grupp. Ni är ju alldeles underbart sammansatta. Och när jag ledde ett seminarium i riksdagen för 2 veckor sedan om extremväder och klimatanpassning, så berättade jag för det här. Liksom, nu ska vi höra medborgarråd. Vill ni träffa dem eller höra vad de kommer fram till? Jag som miljöpartister, jag som moderater, jag som socialdemokrater, jag som liberal. Så världen vill veta vad ni tänker och tycker. För jag tror att ni är bäst skickade på att väga in alla de här farhågorna, möjligheterna, tekniken, förändra beteende och konsumtion, myterna, kostnaderna. Allt det här måste vi få en diskussion om bland människor och bryta. Och det där fixar man inte riktigt i andra forum, för det finns så många andra låsningar som ni kanske inte bär på. Så jag tror att det finns ett jättesug på det ni kan komma fram till. Och det finns ett ganska gott och starkt vetenskapligt underlag för det här. Och det som ni ställs inför nu, och det är därför som Sverker och Karro och alla är så jättenyfikna på vad kommer det komma fram till? Jag tänkte jag skulle ha en tävling med Sverker. Vi kan stoppa in varsin lapp i varsitt skåp och så ser vi vem som har flest rätt. Vi kommer säkert superfel allihop. Men i detta så finns ett vägval som ni behöver göra. Den ena vägen innebär att vattenkön i byn Kisanga växer. Den andra
vägen leder till en kortare kö. Minskade utsläpp, med minskade dödsfall på grund av luftföroreningar, med stärkt konkurrenskraft för alla de företag som vill göra jättemycket mer med ökad sysselsättning och bättre folkhälsa. Och det är ingen annan som kan göra det valet än ni. Lycka till!